Nästa uppgift så har vi A där. Ska vi börja med A? Så har vi 3x minus y. Eller kan vi 40. X plus 2z är lika med 25. Sen vi har 3z minus x är lika med 5. Vi kallar den för 1. Och den här för 2. Och den här för 3. Så ser jag har minus x där. Och jag har plus x där. Så jag kan använda dem. 2 och 3. X är därmed 2z lika med 25. Och sen har vi minus x är därmed 3z är lika med 5. Då har vi 0 där, så 5z är lika med 30. Det är därmed 5. Så har vi z är lika med 6. Och då har vi 3z minus x är lika med 5. Så har vi plus x där. Plus x minus 5. Minus 5 där. Så den här är 0. Den där är 0. Så har vi x är lika med 3z minus 5. Så har vi 3 multiplicerar med 6 minus 5. Så har vi 18 minus 5. Så har vi 13. X. Och sen det sista nu då, vi använder ettan. Där har vi 3x minus y är lika med 40. Så minus 40 där. Minus 40 plus y plus y. Så där är 0. Där är 0 också. Så har vi y är lika med 3x minus 40. Så har vi 3 multiplicerar med x är ju 13. Minus 40. Så har vi 39 minus 40, så har vi negativ 1. Så om vi skulle skriva svaret här nu då, så har vi x är lika med 13, y är lika med minus 1, z är lika med 6. Ska vi ta b då? Där. Okej, ska vi titta på b? Bidrar. Vi har ettan där, tvåan där och trean där. Okej? Som ni ser, vi har ju 2x minus y är lika med 0. Så om jag skulle använda ettan där så har jag 2x minus y är lika med 0. Så har vi y är lika med 2x. Om vi adderar båda led med y så har vi y är lika med 2x. Och sen har jag 5z och x där. Och sen har jag 2y. Så om jag skulle sätta in y där så får jag bara x. Så om jag ska använda 2 där då. Så x är där med 2. Och y är ju 2x. Är där med z. Lika med 205. Så har jag 4x plus x. Så har jag 5x. Är där med z. Är lika med 205. Det blev min, kan jag nämna den som är 4 då istället. Sen om jag skulle använda 4 och 3an. 3an där. 3 skriver jag här. Så negativ, 3, negativ x är därmed 5z är lika med 375. Så om jag skulle multiplicera den här med 5. Så får vi 5x är där med z är lika med 205. Och sen har vi negativ 5x är där med 25z är lika med 375 gånger 5. 1875. Så den här är 0. Så har jag 26z är lika med 0. 0. 2080. Så 2080 dividerar med 26. Om vi dividerar båda led med 26. Med 26. Så får vi z är lika med 80. Okej. Okay? Sen kan vi använda trean igen. Kan vi använda trean.
Så har vi 5z minus x är lika med 375. Vi kan använda även 4 egentligen. Jag tror det är bättre att vi använder 4. Okej, vi använder 4 istället. 4 är ju 5z. 5x är därmed z är lika med 205. Så vi drar ju båda led med 5x. Det här är 4. 5x. Så får vi z är lika med 205 minus 5 multiplicerar x är. Nej, det var z som vi. Aj, aj, aj. Förlåt mig. Det är jag som krånglar till nu. 4 är ju 5x. Addar med z är lika med 2. Nu gör vi på riktigt. Och då har vi minus z. Det är därför det som vi har redan. Så har vi 5x är lika med 205 minus z. Minus 80. Vår z är ju 80. Okej, så 5x är lika med 5. Och sen 225. Vi dividerar med 5. Vi dividerar med 5. Så har vi x är lika med 25. Och sen kan vi använda ettan här nu. Så har vi y är lika med 2x. Här ettan. Där. Så har vi y är lika med 2 multiplicerar med 25. Så y är lika med 50. Som vi skriver här nu då. X är lika med 25. Y är lika med dubbelt så mycket. Så det är 50. Och sen z är lika med 30. Här är 80. Inte 30.